Där går vidare det spelet, den incidenten. Här kommer två mot två när Tryggvadotti tar sig in i straffområdet. In med bollen och så nickas den i mål till slut. Är det en AIK-spelare som är på den? Hur går den här bollen in egentligen? Det är 3-1 Kristianstad. Och kommer det där målet som ja, Kristianstad haft mycket boll och de flesta chanserna, inte minst i början här på, eller mitten på den här halvleken ska vi ändå säga.